Jaha, då kan Pascal Simpson och de övriga AIK-arna vandra upp då för att motta trofén. Dick Lidman får första medaljen utav Lars-Åke Lagrell, fotbollförbundets ordförande. Dick Lidman också TV-sportens bisittare för fotboll. Men om det var nu vi kväll, Thomas Ravelli. Jaha. I sin tionde cupfinal så vinner AIK för femte gången alltså Svenska cupen, eller Skandia cupen som den heter. Och segerpremien är 250 000 kronor. Det kan vara mycket mera pengar i potten när cupvinnarcupen drar igång i augusti månad. Och spelas den så kallade kvalomgången. Man ser verkligen vilken press de har levt under nu i AIK under ett antal veckor. Ser väldigt glada ut. Christer Nordin här. Vi får se hur det här påverkar Allsvenskan i fortsättningen. I Allsvenskan har AIK alltså inte några stora framgångar än så länge. Men nu har de vunnit Skandiacupen. Mattias Johansson får sin medalj. Liksom Johan Mjällby. Ja, 1-0. Det var en brytning. Det var ett felpass utav Malmö. Passning från Mjällby till Tjardi. Det var det snabbaste anfallet i hela matchen, tror jag vi såg. Nu kommer han, Pascal. Matchvinnaren, Pascal Simpson. Vi säger grattis till allmänna idrottsklubben från Solna. Och till tränaren Erik Hamrén.